Vad tror du, Hempa? Ska vi köra igång eller? Ja, det vore trevligt faktiskt. Jag. Förlåt, alltså, jag har inga linser. Jag glömde dem innan jag åkte idag. Monokel, är det någonting som du har funderat på? Ja, det är någon som är lite purken idag, så jag tror att det bästa vi kan göra för att kompensera det dåliga humöret är att säga välkomna till Decibel-TV. Och så får vi väl köra lite Kiss så att du blir glad. Oh. Jesper Lindgren, välkommen tillbaka till Decibel-TV ska vi säga. Eller hur? Tack så jättemycket. Otroligt. Du har så mycket olika projekt hela tiden. Så, hinner du med något annat? Du har ju även ditt eget band Velvet Insane ska vi säga. Ja. Mm. Sist vi pratades vid så var det ju om Save the Noise som var ett av de stora pandemiprojekten för de svenska och mycket utländska artister som var med också. Nu så har ni något som heter Car Jam 21. Berätta vad det är för någonting. Det stämmer. Car Jam 21 är ju ett hyllningsprojekt till den forne, tyvärr avlidna trummisen Eric Carr. Mm. Som spelade i Kiss från 1980 till 1991. Mm. Det är 30 år sedan han gick bort. Det stämmer, ja. Det stämmer. Hur kom det sig att det var du som drog igång det här, säger de andra. De skyller på dig i alla fall. Ja, just det. Ja. Schysst. Men det var jag och en kille som heter Gustav Kronfeldt som är mera välkänd som videoregissör. Ja. Han har gjort mycket musikvideo till Dregen och Ryan Roxy och massa andra. Och vi snackade för att vi höll på att jobba tillsammans med ett annat projekt. Och sen... Så slutar vi alltid med att vi snackar om Kiss. För bägge två är ju stora Kiss-fans. Och då kom vi på den här idén. Och så snackade vi med lite kompisar. Dregen bland annat. Och han tyckte det här var skitkul. Och sen bara rullade det på. Liksom. Vi snackade ihop oss med våra kompisar som också gillar Kiss. Och ja, vi är ett gäng Kiss-nördar som har roligt helt enkelt. Vad underbart. Så förutom det är Sjön och Dregen har du nämnt. Ryan Roxy har vi ju pratat med också. Och Phil Schaus. Vilka är det fler som ingår i det här? Car Jam 21. Jesper Binse från D.A.D. Det är Jolle från Electric Boys. Martin Ekelund från Bonafide. Och så Gustav Kronfeldt då. Ja. Och det har varit en norsk sångare också. En av mina favoritsångare. Det stämmer. Ja. Åge Sten Nielsen från Wigwam har varit med också. Så att, det är en fin liten skara. Det får man verkligen säga. Ja. Mm. När ni kör igång det här då, det kommer ju då en EP, fyra låtar och två Eric Carr-låtar och två Kiss-relaterade låtar. Hur valde ni ut det här?
Först och främst så valde vi ju ut Eric Carrs låtar. De är ju, det är ju gamla demos som är hämtade från en skiva som heter Rockology som han höll på att jobba på, som aldrig blev färdig. Så vi valde ut Can You Feel It först, som var första singeln. Och så sen skickade Loretta Caravello, som är Erics syster, skickade Erics gamla demosång från 1988, tror jag det var, på Eyes of Love, som han hade spelat in hemma på en liten bandare bara. Så då fick vi den sången och så la vi grunderna till den och mixade så att den passade in. Och så sen valde vi ut två stycken Kiss-klassiker som vi alltid har velat spela. Och nu fick vi chansen. Men som inte är så här jättestora hits, men som är så här superbra albumlåtar. Exakt, det stämmer. Ja. Det stämmer. Så här, är det här en produkt av pandemin, kan man väl egentligen säga, att det har blivit sådana här samarbeten? Tror du att det hade hänt om det inte hade varit pandemi? Jag tänker, alla har varit ute på turné och upptagna med annat. Är det här någonting som man kan säga var en positiv effekt av pandemin? Absolut, jag tror att vi skulle kunna ha, eller vi fick klart skivan mycket tidigare nu när det var pandemin. Jag tror ändå vi skulle ha gjort den, för att alla är såna enorma nördar, och det ser man ju om man köper den fysiska produkten, så ser man vilka nördar vi faktiskt är. Vi har ju tagit typsnitt ifrån skivor och så här, så vi har blandat ihop en liten, det bästa av Kiss liksom. Ja, okay. Utseendemässigt, så att, det är otroligt kul. Vad är det som är så fascinerande med Kiss fortfarande? Kan du sätta fingret på det? Som den Kiss-nörd du är. Vad är det? Det är så svårt. Det är som hela partiteringen. Allting är ju spännande. För min del så hittade jag Kiss när jag var 10 år. Och då var det en gammal kassettutgåva av Double Platinum. Deras Best of-skiva från 78. Och då ser man inte att de är sminkade. Så jag upptäckte 70-talet. Först, utan att jag visste att de var sminkade. Och så sen kom hela den grejen.
Sen kom hela 80-talet och då hade de ju sina brottarhits verkligen. Så det fanns ju mycket att hämta. Och sen 90-talet och hela reunion-grejen där det var så spännande allting. Så att, ja, men det finns så mycket i deras musikaliska katalog. Det är ett otroligt spännande band. Och de är ju, nej, de är ju spännande på alla sätt och vis. Liksom. Mm. Tänk om ditt tonåriga jag hade fått veta att du skulle få demos från Eric Carr i Kiss och jobba med. Vad hade tonårs Jesper sagt till det? Jag tror inte att han skulle tro att det var sant. Och det är ju någonting som vi har snackat om allihopa i gruppen. Att det är ju verkligen en nypa sig i armen grej. Mm. Att vi har kontakt med Bruce Kulick och Loretta som var de närmaste till Eric. Mm. Och så jag får nypa mig i armen för att jag får spela in låtar av ett absolut favoritband med artister och musiker som jag har varit inspirerad av sen jag var liten. Liksom. Som Dregen och Jesper Binzer och alla de här som florerade som man skulle som inspirerade den. Liksom. Så att det är verkligen ett nypa sig i armen projekt och att vi har gått in med det med alla har gått in med det in i projektet med hela sin själ. Liksom. Och så har vi ju jäkligt kul allihopa. Det är ett gäng kompisar som sagt. Det är svinroligt. Men vad har ni för mål med Carrion 21? Alla intäkter ifrån skivförsäljningen går till St. Jude's Hospital i USA. Mm. Som Eric Carr brann väldigt mycket för. Var det där han fick sin behandling då eller? Nej, St. Jude's Hospital jobbar med barncancer. Ah, okej. Okay. Mm. Men det var en organisation som han verkligen brann för. Och det är Loretta som har valt organisationen till oss. Som berättar hela den här historien och allting. Så därför känns det bra i magen. Plus att förutom det så är det målet att vi ska göra en rolig och bra produkt som vi tycker om. Och det är en produkt av fans för andra fans. Så då måste vi säga, alla ni som tittar på Decibel TV, ni måste köpa den fysiska EP:n. Absolut. Den är supersnygg. Absolut. Den är ju jättebra såklart. Men också for a good cause. Absolut. Ja men verkligen. Och den är fylld av massa special som vi skickar med. Det är alltid från gnuggisar till plektrum till papptrumset. Det är ju allt möjligt. Det är alla Kiss-fans stora dröm. Precis som det ska vara. Stort tack snälla Jesper. Och stort lycka till med Carrion 21. Tack så jättemycket. Hej! Hej. This is Decibel TV in Stockholm, Sweden. You're very welcome. We're talking about Carrion 21. How come you joined that project? It was all Jesper Lindgren's doing. Yeah, okay. Jesper contacted me. I forgot how he actually knew of me. I'll have to ask him that question, I guess. I'm not sure how he actually knew who I was, but he contacted me over during 2020 and asked if I wanted to play lead guitar on a couple of the songs, and I knew some of the other people involved in it, and I said, absolutely. So here. I am. Here we are. Cool. And Phil Schaus, we know from Accept. You remember the band Accept? And also you've been working with Ace Frehley and Gene Simmons, right? So you, yeah, I mean, that may have been the Kiss connection that, that tipped Jesper off that I would want to do it. So, So what about this project for Eric Carr? I mean, it's been 30 years since he sadly passed away. And we're just trying to keep his memory alive and making people aware of cancer and so on. How were the songs chosen? First, I mean, you have this EP coming out in January 7, I believe it was. Yeah, four songs, correct. And two songs by Eric Carr and two Kiss connected songs. I never knew a love like this. I never knew a sweeter kiss. I
five songs chosen? Were you involved in that process, or? I wasn't. I wasn't involved in it, but I know how it happened. The two Eric Carr tunes, Can You Feel It and Eyes of Love, which are the two that I play on, those were picked by Jesper and Gustav, mm-hmm. who played bass on the project and also did the fantastic artwork on the project. And the other two songs, I believe Jesper let the singers choose. So Jesper Binzer, I believe, chose Lover All I Can, and Dragan chose Snowblind. Yeah. Okay. Dragan's a big ace. He picked that one. I thought they were going to get me to play on the Snow Vinyl because the Ace Connection, but I didn't get to do that one. Yeah, Ryan told us he had to do, he did the solo, the Ace Frehley solo, and it was like, yeah, I can do that. And then he realized, this is pretty hard. It's the lower road. We talked about it because I just got off the road with Ryan Roxy. Ace and Alice Cooper toured, you know, a few months back. We talked a lot about this, and he said, yeah, doing the Lover All I Can solo, it's like, whoa. There's some tricky parts in there. It's a really, really great lead. Ryan did a great job on it, too. He sounds awesome. And because of the pandemic, we have found out there's been quite a lot of, like, unexpected collaborations going on between musicians. Like, these people are working together. It's like these all-star combinations. They're, I mean, quite surprising, a few of them. Do you think that's a positive thing? Is that the only positive thing for musicians during the pandemic? No, a lot of positive things, actually. I had a bunch of cool things just for me personally, but it definitely was one of the positive things. And I think as much as technology and social media can kind of bring us down and be pretty big negative, this is an example of how it can be used, you know, for good instead of evil. When people are getting together, being creative, it brings everybody closer together. I got to work with guys, you know, an ocean away. Yeah. And you know, now we're here. We are talking the same distance, and it's I think with every negative comes positive. You know, it's the physics of life. Yeah. But it was really good. I'm really happy how it turned out, and I'm proud to have now worked with these people and have new friends, and we have more projects in the works. So, next year for you then, 2022, what's going on for you next year? Well, unfortunately, I'm not going to be seeing you in February because I was coming over with Accept, and our entire tour of January and February got postponed until 23 for COVID. I think we were playing at the Frihuset in Stockholm, I think in early February. Well, I won't see you until Sweden Rock, so our fingers are crossed until the summer. We will meet that. Ace Frehley's dates start back in March. Yeah. So I don't really have that long off when you look at it. You know, it was Christmas is here. You know, springtime will be here before you know it over here. So I'll be back to work soon enough. So, yeah, lots of good stuff in the works. Do you still have your project going in Nashville? Oh, the Rock and Roll Residency? Yeah. No, we got too busy to do that. And, we were gone all the time, and it became so much work. We actually are doing a show. It's actually, I guess I'm announcing it right now. We haven't announced it yet, but we're doing a show towards the end of February. Okay. In Nashville. So we're doing one more of those, maybe one more of those. Cool. It's just a lot of work, but yeah, we quit doing that a couple of years ago, but that was a lot of fun while it lasted. It was a good time. Also a chance to, like, collaborate with people you don't normally work with, right? Exactly. And it's friends, and it's now, because when we started the residency,
7 years ago, I guess it was. A lot of them came into my life for the first time, and now they're friends, and we do things together often. And so, yeah, that was a cool project for sure. It was fun. So, how do you ever think there will be a band to have such an impact as Kiss still has and had? Will there ever be a band, a rock band like that? I don't think so. I don't think so. And it isn't the music's fault. I could probably go longer than we have the time for on this topic. But it's just a different world. You know what I mean? Yeah. We're getting news and information at such a fast pace. And we all, as a result of that, have shorter attention spans. So things come at us so fast and they leave. And one thing that's very popular for 5 minutes, the next 5 minutes, something's already replaced it. And when you look back then with Kiss and in that, just that time frame in the 70s and 60s, and even in the 80s, information was slower. It was just a different world. And there wasn't as many opportunities and many things for young people to do like there is now. And it's just a different world, but I don't think it's a negative thing, really. It's just different. Yeah. But I don't. I think the era of the really important, like the mega rock bands. I hate to be a downer, but it's just how I feel. So Andy Warhol probably was right then. Everybody in the future, everyone's going to be famous for 15 minutes. Yeah, and there's just so much. There's so many more bands, and every band now has the capability to put themselves in the public eye with YouTube and with social media. Yeah. So it's we're getting more and more and more, and I said it's not a bad thing. It's just how it is. Yeah. So it's just different. Yeah. But yeah. Thank you so much, Phil, and best of luck with everything. Yeah, thank you. Thank you. Bye bye. Thank you very much. Very much. Good to meet you. Thanks for having me. Då säger vi välkommen till Decibel TV, Carl Linnaeus. Ja, tackar, tackar. Verkligen. Sist du och jag sågs, då hade du och Alex Bergdahl precis släppt första delen av Kiss-boken Partners in Crime. Så vi satt där och skulle prata om den. Och då kom Gene Simmons och störde oss. Men här, inget hyfs, inget hyfs alls. Ja, jag anar ett tema, jag anar att det blir Kiss. Carl Linnaeus, journalist och författare, inte bara till en Kiss-bok, utan du har också skrivit 2 stycken med Alex Bergdahl. Parts in Cry, Jakten på sanningen. Och sen har du också skrivit själv den osminkade sanningen om Kiss. Precis. Mm. Och så, var kommer den här fascinationen för Kiss ifrån? För ni är ju lite så här nästan K14 liksom detektiven när det gäller Kiss. Ja, precis. Nej, men det är man går i barndom igen liksom. Nej, man vägrar växa upp helt enkelt. Underbart. Det som fäster i när man är liten, det sitter ju kvar oftast hela livet, i alla fall när det gäller någonting som Kiss liksom, som är som en helt egen värld. Ja, så är det. Det är svårt att släppa. Alltså, de flesta gubbar som är Kiss-fans idag, liksom, de blev ju fans när de var barn. Så, liksom. Så att det är fantastiskt att det aldrig liksom, släpper riktigt intresse. Men idag är jag ju mer intresserad av själva historien kring bandet än musiken i sig kanske. Så, liksom. Eftersom det är en fascinerande story som de har varit med om under de här decennierna. Liksom. Och ju mer man gräver, ju mer skit man hittar, desto mer inser man att desto mer skit finns det liksom att gräva ibland. Så att man blir ju liksom aldrig klar heller. Liksom. Det är alltid nya infallsvinklar och nya detaljer som är sjukt fascinerande. Det är bara så. Det senaste projektet ni har gjort, bokprojektet då, du och Alex Bergdahl om Kiss. Berätta om det. Ja, vi släppte ju Partners in Crime 1 och 2. Tvåan kom ju förra året och vi hade inte tänkt göra någon trea, och det har vi inte gjort heller. Men vi vill ändå göra fler Kiss-böcker, så därför så håller vi på att jobba på den här boken då. Som heter Den sista dynastin.
Och när kommer den? Som, den kommer den 3 juni. Och ja. Den går redan nu att förboka på Ginza om ja. Man så vill. Härligt, härligt. Men vi jobbar för fullt på den. Och det blir väl kanske lite mer så här renodlad biografi om just de här två skivorna som inte har sagt så jättemycket om. Det vill säga Dynasty och Unmasked. Mm. Just det. Vilket är två fascinerande skivor eftersom Kiss gjorde en, liksom, en kovändning där och övergav den skitiga rock'n'roll-musiken till förmån för mer melodiös och dansanta och mer poppiga tongångar. Så att, jag fick även loss en intervju med producenten bakom de här skivorna som jag vetligen bara gjort en intervju på 40 år. Så, oj! Vinnie Poncia. Ja. Så det var ju jättestort i min värld. Även hon som skrev seriestrippen till Unmasked och jag får tag på, hon har aldrig gett en intervju innan. Nej. Så att jag och Alex sitter och knoppar på det här nu. Så att det blir ändå liksom, man hör att det är vi som berättar den här storyn. Man har kvar tonen i berättandet tror jag, liksom. Fast det är ingen trea. Eftersom live 3 inte var lika bra som live 2 så släppte vi det där volymkonceptet liksom, och gick vidare på annat sätt. Kul! Idag har vi ju tänkt foka på Eric Carr framförallt då. Mm. Vi har pratat med flera av medlemmarna från Car Jam 21 till exempel, som är en hyllning då och en välgörenhetsprojekt som ska hylla då Eric Carr som gick bort då för 30 år sedan, tragiskt, i cancer. Du har ett minne från Eriksdalshallen. Ja, men det är ju det som är så, alltså fortfarande, ja, det här lilla bandet ligger väldigt nära hjärtat. När Hempa och hans fru skulle köpa en ny lägenhet var de tvungna att köpa en större lägenhet bara för att han ska få plats med sitt Kiss-flipperspel hemma. Det är liksom den nivån. Ja, så är det. Ja, Kiss coverband på deras bröllop och så vidare. Men alltså, just att jag kommer så väl ihåg när man kom som en liten snorunge. Vi var ett gäng som skulle kolla på Kiss första gången på Eriksdalshallen. Superpepp. Och så kommer någon ut med har köpt en dyr så här program. Programblad. Ja, precis. Och så tittar man. Är de 5 nu? Men ja, på den tiden hade man inte liksom internet och koll på vad som hände. Att det kom in en ny trummis som heter Eric Carr i bandet. Mitt liksom. Under den turnén, va? Ja. 1980? Ja, 1980, ja. Va? Mm. Du har ju nyligen gjort en intervju med Eric Carrs syster. Mm. Vad är det starkaste du bär med dig från det? Nej, men jag och Noretta, vi känner väl varandra lite grann vid det här laget. Mm. Jag började intervjua henne redan för 10 år sedan när det var så att säga 20-årsjubileet efter Eriks död. Och sedan har hon hjälpt mig med olika Kiss-projekt och hjälpt mig med bilder och fakta och styrt upp andra intervjuobjekt. Nej, men det är fint att hon håller hans minne över liv. Så som hon ändå gör. Ja. Och när hon satte mig i kontakt inför den här boken då, som, eftersom vi kommer skriva om 1980 och allt som hände då, så fick jag, hon sätta mig i kontakt med de som har spelat med Eric under 70-talet. Mm. Och början på 1980 fram tills han gick med i Kiss. Och även hon som jobbade på deras management som hade hand om alla resuméer som kom in till O'Coin-kontoret här. Så att hon har gjort en jättestor hjälp i det här nya bokprojektet också. Så nej, men jag pratade mycket med henne om Eric, eller Paul då, som hon kallar honom för. Han siktade när man var på Caravello. Ja, så nej, men det är jättebra att ha en sån kontakt när man gillar att gräva i historien. Så, så det är fint. Men hur kom det sig att Eric Carr eller Paul Caravello kom med i Kiss? Jag tänker så här också.
som när du berättade om det här på Eriksdalshallen. Hur kan det ha känts? Ja, det var ganska stora skor att fylla att komma in som den första då icke-originalmedlemmen. Och ändå har blivit så otroligt älskad av fansen. Mm. Hur kommer det sig, tror du? Nej, men om vi börjar, hur han kom in där. Det var ju det som inte alla tänker på idag. Det var att Kiss identitet var fortfarande hemlighållna 1980. Det var ingen som visste hur de såg ut eller vilka de var. Så att de hade ju gärna tagit in Cormac Appice till exempel. Men han var ju förkänd, så att de fick ju leta efter någon skitduktig proffsig trummis som ingen kände till. Bara det var ju ett problem såklart. Men det var ju liksom mun till mun metoden som de började provspela tänkt trummis här. Och Eric kunde dubbla baskaggar, vilket var viktigt för Kiss då, och han kunde sjunga, vilket var viktigt. Så han var ju den som höll hela vägen där och fick jobbet. Och sedan så, det som är intressant med Eric, det är att han hade ju liksom inte spelat rock, inte ens hårdrock, inte ens rock innan. Han var ju så med funktrummis och mixade disco-grejer och sån gammal R&B-trummor liksom. Fast han körde dubbla basgrejer redan 1970, vilket var väldigt tidigt. Så han började spela så här rockcovers, mycket Van Halen och sådär, i det här coverbandet han gick med i 1980. Så att han liksom var ju en sån hårdrockstrummis, men han passade ju skitbra i det. För att det var ju Eric som hjälpte Kiss att ta steget in i 80-talet. Men Peter Criss hade aldrig kunnat köra liksom Creatures of the Night-låtar eller No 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 eller någon sån där låt. Så att han... Utan Eric så tror jag inte att Kiss hade överlevt under sin osminkade period. Liksom. Och just där att han fick hoppa in mitt i en turné i efterhand, turnén hade inte börjat än. De hade precis spelat in Unmasked. Och Unmasked Dynasty semesterades för att inspela med Anton Figg som spöktrummis. Som sedan spelar med David Lettermans husband och han spelar med Jobb och Namasa nu. Han har också intervjuat flera gånger. Så att Unmasked var inspelad och klar, men de behövde en ny fast trummis, så turnén hade inte börjat än, men han gjorde en sån liten uppvärmningsgig på Palladium i New York, en sån större klubblokal, och sedan så var det då rätt ut i Europa på turné och sedan Australien där hypen var enorm sådär. Så det var ju överväldigande för Eric såklart. Det var ju väldigt långt från vad någonting han hade gjort innan, sådär. Han bara hade varit på klubbar i 10 år i New York-området. Så det var ju, han hade stora skor att fylla på en gång där. Men han gjorde det med bravur. Verkligen. Hello Australia, this is Gene Simmons of Kiss and I'd like to introduce you to Paul Stanley of Kiss, who wants to introduce you to Ace Frehley of Kiss. What's the name of the new drummer? Alright, I think his name is, his name is, I remember, his name is Eric Carr and he's incredible. Okay. Now get out of here. Vi pratade om det här tidigare. Om Eric Carr hade fortfarande varit med oss idag, tror du att han fortfarande hade varit medlem i Kiss? Det är en bra fråga. Och det bästa svaret på det är att hänvisa till vad Paul Stanley har svarat på den frågan. Och han hade sagt, han sa förmodligen inte. Och om Paul Stanley säger så är det så. så hade han nog inte varit med på grund av många olika orsaker. Vilket man bara kan spekulera i. Som den expert du är. Nej, men det är väl ingen hemlighet att Paul och Eric inte drog jämnt alla gånger. Framförallt inte mot slutet sådär. Så jag vet inte. Eric var väl inte jättenöjd med sin plats i Kiss de sista åren. Och jag tror inte att Paul hade velat ha med någon som inte liksom var nöjd med sin plats i bandet heller. Vad var han inte var nöjd med? Nej, men han ville ju ha mer plats och mer utrymme än vad han fick. Och det var mycket personligt också. Både Paul och Eric var, eller är ju, känslomänniskor som heter duga. Så att det var mycket konflikter mot slutet. Sista turnén 1990 så drog ju Eric sig undan.
och gömde sig längst bak på bussen med sina hörlurar på sin Walkman och ville inte prata med någon för att troligtvis för att Paul hade bestämt att trumsolot skulle väcka ur setlistan. Okay. Trumsolot var ju det viktigaste som Eric hade. Så att de fick ta ett möte där och jag pratade med Bruce Kulick om detta, gitarristen, och han berättade att Paul fick ju säga att vi vill inte ha med någon som inte tycker det är kul att vara med. Liksom, så att din attityd måste ändras och bla bla bla. Och sedan blev det lite bättre. Men det var ju alltid så här lite skakigt de sista åren. Framförallt mellan Eric och Paul. Och det är ingen hemlighet. Så att ja, man vet ju inte. Jag hade ju gärna sett Eric kvar i bandet. Jag hade gärna sett honom kvar i livet så jag hade kunnat intervjua honom. Att man har aldrig riktigt fått hans syn på saker och ting. Utan allting, det mesta är ju vad man hört från andra då, som har berättat hur det var. Liksom. Så han hade nog varit en god silverräv idag som har haft många sköna stories att bjuda på. Men tyvärr så får vi inte höra dem. Nej. Har du några personliga favoritlåtar från Eric Carr-eran? Ja, självklart. Jag älskar ju hur han spelar på Saint and Sinner till exempel. På Pitch of the Night. Han kör som typ halvshuffle. Jag tror man gör jättemycket. Och han gjorde många coola trumintron, typ till låten Creatures of the Night eller King of the Mountain. Och han spelade mycket så här, det här är ett skönt, speciellt lir, typ i Tears Are Falling. Låter nästan som tribaltrummor som han spelar. Liksom, han spelar inte som raka, enkla grejer. Liksom. Han är ingen Phil Rudd-trummor så, utan han kryddar ju mycket. Och det hör man även på i frängen till Heavens on Fire. Så kör jag liksom så här pukspel som blir liksom som en hook i sig. Sådär. Han var väldigt musikalisk trummis. Sådär. Hans pukspel var ju liksom typ hade melodier i sig, om man kan säga så. Så favoritlåt, de som jag har nämnt. Ja. Det finns många, men det är några av dem. Bra, det måste alla tittare kolla in också om ni inte har liksom kollat in den här eran så mycket. Ja. Jag skulle också vilja fråga, en fråga som jag också ställde tidigare här till Philip Schaus. Tror du att det kommer att finnas något band i framtiden som har den här impacten som Kiss har haft och har? Nej. Enkelt svar. Nej. Klart och tydligt. Ja. Beatles var ju liksom det som man kan jämföra med som var innan. Mm. Men alltså den mystiken går inte att bygga upp. Ghost försökte ju ett par, tre år liksom. Senast, så det funkar ju inte i dagens samhälle att bygga upp en sån mystik till att börja med. Kiss är nog liksom last of their kind, tyvärr. Tack snälla Carl. Tack själv. Tack.